här då. Vi ska köra test med softwashen. Vi ser i P-garage i Södertälje. Och Liselott Löv. Svart och jäkligt. Så då ska vi köra igång med softwash i garage. Så 3 referensytor, pelare. Tak och vägg. Då har vi kört en test, 3 stycken referensytor. Så här blev det. Vi går vidare till taket. Den här har vi. Om ni ser så blir det en väldig skillnad. Som sagt, man vill ju döda av ytan. Det är en blandning mellan sot och smuts och påväxt. Så att vi får se här vad det blir av.